snart så ska ni få se hur man lär sig crawla på riktigt. För det är väl ingen som har missat där hemma att Sara Sjöström är hur grym som helst. Först slog hon världsrekordet, sen slog hon sitt eget världsrekord när hon vann guld. Fantastiskt bra gjort. Och med anledning av det här så tänkte vi att ja, men vi tar en sväng då till Bosön och så får Susanne lära sig hur man simmar på riktigt. Det är hon ju, vår egen lilla Sara Sjöström. Och hon kommer inte att få någon dålig coaching, det lovar jag. Det är alltså Sofia Sjöström Kraft som kommer att coacha henne. Hon har alltså 16 SM-guld och har simmat OS 1984. Så att, vi kollar om hon kan lära ut någonting om Susanne är mottaglig för all den här informationen. Ja du Per, mycket får man vara med om i nyhetsmorgon. Nu ska jag tydligen lära mig kråla också i direktsändning. Men jag har ju bästa tänkbara instruktör som ni har fått lära er redan. Och krål, visst är det så Sofia, att det är ett väldigt populärt simsätt nu för tiden? Det blir ett jätteuppsving tack vare alla klassiker och allting som nu mer har blivit så populärt bland gemene man. Och vi har ju lärt oss bröstsim oftast i Sverige. Så att där är ju krål har blivit ett jättepopulärt inslag. Ja. Är det läge kanske för att introducera crawlen tidigare? Alltså att kanske till och med börja lära sig crawla innan man börjar med bröstsim? Ja, det förs diskussioner, men det kanske är både en balansgång med att klara av livräddningssyfte, att det är lite lugnare att kunna simma bröstsim. Crawl kan ju vara lite mer ansträngande då. Ja, nu får du 5 minuter på dig att lära mig crawla. Jag är ganska vattenvan, jag har simmat mycket, jag är inte jättebra på crawla däremot. Vad vill du att vi börjar med? Jag vill till börja med att du ska vara lugn och avslappnad i vattnet. Sen så ska vi se bara hur du ser ut när du simmar. Och så ska jag ge lite instruktioner under vägens gång här. Och så ska perfekt, då gör vi micken till dig. Ja, tack snälla. Vet jag inte om sminket håller på här. Ja, det blir intressant. Vi börjar med en liten så kallad streamline, Susanne, som jag visade dig innan. Där simmar nu Susanne. Åh, hon har ett riktigt tjusigt frisim, crawl. Hon behöver komma ner lite med huvudet och kanske sakta ner lite på tempot. Hon behöver även sträcka ut lite på armarna. Bra Susanne! Ja. Nu ska du få göra en övning. Ja. Börja med att slappna av i vattnet. Du ska göra en streamline och sen så vill jag att du ska känna vattnet. Du ska ligga bara och dra med händerna framför dig och bara sparka med benen. Så du ska göra som en skovelövning som vi faktiskt tjuvtränar lite på innan. Du ska skjuta ifrån, ligga med huvudet ner i vattnet och så kommer du upp och andas när du vill. Fast du ska simma nu också. Så du sparkar ifrån, ligger med armarna framför dig, huvudet ner under vattnet, hela vägen bort. Det här är en övning för att få ner huvudet och känna att kroppspositionen som är väldigt viktigt i simning. Det är där man vill eftersträva. Nu när Susanne håller huvudet ganska högt upp så sjunker bena. Så att här behöver Susanne komma ner med huvudet, slappna av i nacken och få hela känslan av att njuta helt enkelt i vattnet. Ja, du kämpar på jättebra Susanne. Vet du varför du blir trött där? För att jag är jättespänd nu. Ja, du ska kolla inför massa människor. Ja. Ja. Gör så här att nu ska du försöka ligga på sidan. Vi kan prova halva längden. Du ska ligga på sidan med en utsträckt arm. Ja. Och så bara ligga och sparka med bena. Och se om det funkar. Och ligga och vila huvudet mot axeln. Okay. Det här handlar om en övning för att rotera kroppen. Så ligger Susanne, ska ner med huvudet under ytan. Vila axeln. Så, där börjar nu positionen för frisim att komma. Och nu stannar jag Susanne där. Nu Susanne, nu ska du få byta och göra åt andra hållet så att du tränar lite åt det hållet. Vi kan simma tillbaka åt det hållet om du vill. Så att du får andra armen också. Vila armen mot axeln. En perfekt position. Där har man andningspositionen. Så här ser det ut. Jättefint. Ner med huvudet lite mer Susanne. Så. Snyggt. Nu. Det där har du andningspositionen. För man roterar i simning. Nu ska jag lägga ifrån mig micken och visa. Du kan hålla. Japp. Huvudet är still.
ska du få köra en längd igen. Ja, vi kör på här. Det verkar som att tiden är slut, men jag övar på här under tiden. Så här kan du ta vara i studion där. Lycka till. Ja, det är inga problem, Susanne. Vi tar över härifrån. Och jag kan känna efteråt att det var väl en himla tur att det var du, Susanne, som åkte ut dit och inte jag. Kolla in TV4 Play. Där hittar ni klipp från Susannes simskola.